Vad sa du? Vilken tur att man har lite bebis. Nej, fan inte. Men dricker du varma dricker då? Köp till varma dricker det. Tack på händerna. Gunga. Håll dig. Där. Gung. Hej. Oj. Vad är det? Vadå? Det är fan helt. Det är katt. Det stod där under det. Tycker jag. Nu! Måste byta batteri då. Du tror det? Mm. Jag kastar den här. Vill du inte ha den? Vill du inte ha den? Jo, jag menar lördag. Jaha. Men, nej. Kom. Aj!